Asneliba gribabi. Bertanio mat mitgardoren obi berakta erbubo plas defafnir.
Thank you.
Greba teller andas by finger. En respettad ho by finger for a respetta a grevna. Nee, you nae be cunning, Rapidoo. Det är ganska dåligt. Passa tass, när det är vårt övervise. Ge mig, easy intro. Ge på, skam-tula-dill, är det ju random. Ge på, skam-tula-dill, är det ju random. Det är ganska dåligt igen. Nej, det är mat till dåligt. Jessica, det är du själv, ju.